Jag har fått äran att prata om centrala blockader och då tänkte jag att jag skulle prata om spinaler som vi i Sundsvall använder ganska mycket över åren. Där vi tillsammans har reducerat antalet epiduraler ganska mycket till förmån för spinaler. Och vi använder ganska mycket additiv och <hör> det har fungerat väldigt bra. Så lite grann är tanken med den här föreläsningen att få er att tänka, kanske väcka smaklökarna kring spinaler lite mer. Speciellt med tanke på nu för tiden när vi använder väldigt mycket. Det blir mer och mer dagkirurgi och, och, och hos oss var det också i början att man, det blir lätt att man då växlar över till sövning därför att man vill inte ha en patient som ligger med urinretention och inte kommer hem från dagvården. Och så, att man istället söver. Så jag kommer prata lite grann hur man kan kanske ändå lägga spinaler på dagvården och hur vi gör, bland annat med lite vetenskap. Eh, så det blir lite grann, korta, lätta och som adjuvans. Och som en liten teaser i början så tänkte jag i eh, ett litet ett fall. Någonting som är inte helt ovanligt på en operationsavdelning det är att man anmäler exempelvis en kvarhållen placenta. Och, eh, då kanske de säger att patienten har blött en liter, kanske 1200 någonstans. Det får man ju alltid ta med en nypa salt. Men när de kommer ner så är patienten vaken, lite blek. Blodtryck strax över 100, lite takykard. Och när man sätter henne upp så svimmar hon inte i alla fall. Men möjligtvis lite yrslig, men, men, men kan ändå sitta upp. Och då är frågan lite grann. Ja, kan man lägga spinal på en sån patient? Eh, när jag blev utbildad så fick man inte ens tänka tanken. Utan, och det kanske är så på en del sjukhus fortfarande att man, det är obligat RSI. Eh, och när jag började då skulle man dessutom ventrikeltömma de här patienterna och gärna med en grov sond. Eh, hade man tur så kristade de så mycket så att eh, placenta kom ut och då var ju alla glada för att då behövde man inte söva. Men det var länge sedan. Lite grann, jag tänkte börja lite grann kring additiv. Fentanyl, sophenta, morfin, opiater. Fentanyl tycker jag är en väldigt bra additiv till spinalbedövning. Jag har läst åtminstone 13 studier där man faktiskt inte visar att i de doserna vi använder ger ingen andningsdepression. Och Fentanyl och fenta är ganska lika. Det finns vissa skillnader, men, men ganska lika. De är höggradigt fettlösliga, binder snabbt och ger en effekt inom några minuter och drygt två timmar, plus minus lite grann. Men ungefär ett par timmar. Till skillnad från morfin längst ute där som har en, det har i och för sig en liten direkt effekt, men framför allt så tar det ett par timmar innan morfin slår till när man ger det intratikalt. Och sen sitter det dess, istället i ungefär 24 timmar. Det beror på att det måste liksom upp till hjärnan och ha sin effekt. Fentanyl i studier, till skillnad från vad kanske en del tror, det, det ger pruritus, alltså klåda, men, men inte illamående. Och ungefär 60 procent får får klåda av fentanyl man ger intratikalt. Eh, till skillnad från Sofenta som möjligtvis i vissa studier ger lite mer PONV och, eh, och kanske även möjligen viss urinretention. Eh, morfin däremot, det ger ju alla tre. Det ger både lite klåda men det ger även PONV, intratikalt, och eh, förmågan att ge urinretention men inte fentanyl. Risken för andningsdepression, som sagt, den är i de studier, i många studier man kan läsa, det ger ingen andningsdepression. Och skulle det vara så att det ändå ger framför första timmen. Det pikar väldigt snabbt i likvor. Så eh, första timmen skulle det eventuellt kunna vara. Och in I Inre Sveins riktlinjer i Sverige så är det sex timmar som vi måste övervaka om man har fått intratikala uppgifter. Vi, kör, vi har gjort ett litet avsteg, vi kör två timmar. Och I USA så deras taskforce för regional anestesi rekommenderar två timmar. Såvida man inte ger ytterligare opiat, då får man lägga på två timmar till. Men, men två timmar är en ganska rimlig Då går vi vidare. Här är en Kapla-Mayer-kurva som visar det är tid till första, det är snitt där, en studie på snitt, där man har lagt till fentanyl eller så fentanyl i två olika doser, 2,5 mikrogram respektive 5 mikrogram. och Det är tid till första behov av MO efter operation. Och då ser man, försvann Då ser man första kurvan där i alla fall, fentanyl, det har lite kortare duration. Och sen, där tack. Sen är det äh, äh, Så har lite längre duration i studier än Fentanyl. Och äh, additiv till spinalbedömning. Ja, Vi har lite olika alternativ. Och Lite praktiskt, äh, när det gäller morfin. Så är i de flesta studierna, någonstans Den effektiva rangen ligger mellan 80 och 160 mikrogram. Går, går man under så är risken att de får ont. Går man över 160 mikrogram så är det oftast bara mer biverkningar. Jag ger själv sällan mer än 120 mikrogram. Snarare att jag dränerar. Jag tycker det är väldigt få som behöver 160. Fentanyl någonstans mellan de flesta studierna tittar på 15 till 25 och det är där vi också använder det. Fentanylen ger en 30 ökad success rate och även ökad duration. Det ökar inte motorblockaden utan bara durationen. Så det är ofta så när man, när man lägger lågvolymsmarkeringspedaler så, så lägger man till lite fentanyl så går ju motorblockaden ut men de får inte ont. Eh, och att den ökar lyckande frekvensen, det tycker alla vi som, som ger fentanyl till exempel på snittspinaler, vet ju vilken enorm eh, lycka det är att använda fentanyl på snittspinaler. Från förut, att ha den här knivskarpa gränsen mellan bedövat och icke bedövat, till att man lägger till fentanyl. Eh, tycker jag är eh, väldigt, väldigt bra. Och lägger man till dessutom morfin så är de smärtfria sedan ett dygn. Um, och som sagt 60 procent får pruritus eller klåda och den är lätt behandlad. Sufenta använder inte jag så mycket, eller vi har inte det på operation utan det är mest på förlossningsspinaler. Men, men rangen ligger någonstans 5-10 mikrogram. Sitter eh, i alltså lite längre än fentanyl. Men eh, det är ganska likvärdigt. Och eh, så kommer vi till klonidin som jag tycker är en, en rolig medicin och har använt många år. Eh, och den ökar 30 procent frekvensen, men ökar även motorbulkaden eh, och durationen. De flesta studierna ligger någonstans mellan 15 och 45. och Jag tror många sjukhus och vi också, jag har alltid kört 30 mikrogram eh, och tycker det är en bra, en bra dos. Eh, och mycket framförallt för att kunna reducera markainet men ändå få en bra spinal. Och just de här lågvolymsmarkainspinalerna, att man ger kanske 5-10 mikrogram markain, så både fentanyl och klonidinet, beroende på vad man ska göra lite grann, är utmärkta additiv tycker jag. För att inte sänka blodtrycket för mycket, Framförallt allt sjukare patienter kan man ju undra, om man ger då, Dexdor, är det någon skillnad? Eh, Läs någon studie från 2006 där man gav 3 mikrogram och det visade sig att nej, det var ingen skillnad. Det var ungefär samma tid till anslag, samma duration. Så ungefär likadant som att ge klonidin. Det var ingen skillnad, möjligtvis dyrare.